Ja, hejsan. Idag tänkte jag att vi skulle ta och göra ett litet större exempel. Vi ska göra en filmdatabas. Vår filmdatabas ska innehålla en array av filmer och varje film ska vara en strukt. Det ska vara en meny också. I den här menyn ska man då kunna välja om man vill lägga till en film i listan eller om man vill skriva ut alla filmerna man har. Dessutom ska vi ha in filhantering också. Man ska kunna spara hela filmdatabasen på en fil och sen så ska man kunna läsa in hela filmdatabasen från en fil också. Så det tänkte jag vi skulle göra. Till att börja med så lär vi behöva en strukt. Den här strukten är den som vi lagrar filmer i. Låt oss kalla det där för en film. Det som en film då ska innehålla är en titel. Vad kan vi kalla den? Vi ska ha string, längd, antal tecken i den där. Kan väl definiera stringlängd som 30 tecken till exempel. Så vi ska ha en titel på en film. Vi ska ha en kategori. Man kan skriva in vilken sorts film det är. Den ska också vara en sträng som är stränglängd stor. Och sen så kan vi ta oss en årtal också. Så vi vet när filmen är från. Så där ser våran strukt ut och strukten kallar vi då för film. Så om vi nu ska göra oss en array av filmer så gör vi det med att säga film, mina filmer och antal filmer ska vi ha plats för i våran filmdatabas. Antal filmer kan vi också definiera här. Låt oss säga 20 stycken filmer ska kunna finnas i våran lilla filmdatabas här. Jag tänker mig att vi ska ha en meny. Och så ska man då i menyn välja vad man vill göra. Låt oss säga att vi har en meny. Och så länge man inte trycker på noll i menyn där så får man då fortsätta. Där, så jag tänker mig att i den här loopen då så visar vi upp en meny. Och i menyn så väljer man då vad man vill göra för något och så returneras ett tal då. Så låt oss säga att menyval är lika med visa meny. Och den här funktionen visa meny då ska vi då skriva nu. Den visar helt enkelt upp en liten meny på skärmen. Visa meny skall helt enkelt skriva ut en massa saker på skärmen bara. Något sånt här kan vi kalla den för filmdatabas. Så det jag tänker mig att man ska kunna göra i det här programmet då är att man ska kunna lägga till en film. Ska kunna visa alla filmer. Vi ska kunna hämta filmer. Det vill säga man ska kunna från en fil läsa in alla filer eller alla filmer som finns. Hämta filmer från fil kan vi säga. Sen ska man kunna spara sin filmdata också, filmdatabas också. Spara till fil. Och sen ska man kunna avsluta det hela också. Låt oss säga att man trycker på noll för att avsluta programmet. Gör ditt val. Så där ska vi då ha en liten scanf som hämtar in vilket menyval som man valde. Kan vi kalla den för val. Vi gör oss en integerval där uppe. Så hämtar man in menyvalet och
så returnerar vi detta menyval tillbaka. Så, efter visa menyn så vet vi vad någon vill göra. Så nu ska vi då göra en liten switch-sats här som switchar på just denna menyval. Och i switch-satsen ska vi då ha case för de olika sakerna man kan göra i den här. Låt oss säga att vi kan ha en funktion som heter lägg till film. Sen vill vi ha ett menyval 2. Kolla här. Visa filmer. Break. Ett menyval 3 som är hämta från fil. Hämta filmer kan vi kalla den. Vad väldigt bra, jag skriver brak idag. Case 4 skulle vara spara filmer. Och case slutligen, nej, ingen case där, en default. Om man inte lyckas att trycka någon utav de ovanstående alternativen där, så tar vi helt enkelt bara och avslutar det hela. Och det avslutar våran meny, och i den menyn så kan man då välja vad man vill göra. Så, vi ska alltså ha oss ett antal funktioner. Lägg till, visa, hämta och spara filmer. Det är det man ska kunna göra. Vi har gjort en filmdatabas här med antal stycken filmer i. Film är ju en strukt, och vi kallar hela arrayen med struktar för mina filmer. Om vi ska lägga till en film så tänker jag mig att vi ger alla dessa funktionerna den här filmdatabasen som indata. Så lägg till film får reda på alla filmerna, och visa får upp filmerna, och hämta och spara får också upp filmerna. Dags att börja tillverka sig lite funktioner. Vi ska ju ha alla dessa som funktioner. Vi kan ta lite Ctrl-C, Ctrl-V-programmering här. Det är min absoluta favoritsort faktiskt. Slipper vi skriva så mycket. Jag kopierar bara namnena på de funktionerna som vi ska göra här. Så allt detta ska då bli funktioner. Ingen av de här funktionerna kommer att returnera något. Det, i och med att vi använder en array med filmerna i, så blir ju alla dessa funktioner, eller alla indata-argument till funktionerna, blir ju pekare. Och pekare, de behöver vi ju inte kopiera fram och tillbaka. Däremot så behöver vi ta emot film, mina filmer, och berätta att det är arrayen filmer som vi tar emot. Så med de där hakarna där så berättar vi att detta är en array som vi får in, och arrayen består av filmer. Så film, mina filmer heter indatan som vi ger till alla dessa funktionerna. Vi kan väl för tillfället skriva att den inte har blivit implementerad ännu. Så vi kan bara testa att den fungerar så att säga. Har inte implementerats ännu. Tar det där och kopierar in till alla funktioner som vi ska göra. Bara så att vi kan testa så att menyfunktionaliteten fungerar här. Sådär, vi prövar om vi har fått det att fungera än så länge. Fick en fel där, vi tar upp felkonsolen och tittar. Ja, funktionen visa menyn returnerar en void, den ska ju returnera en integer såklart, i och med att det är
int val som vi returnerar. Nu fungerar det lite bättre. Vi trycker på lägg till film. Lägg till film har inte implementerats. Vi trycker på visa filmer. På hämta filmer. På spara filmer. Och så trycker vi på något annat. 9 till exempel. Då händer inget och så trycker vi på 0. Och då avslutar vi programmet. Så allt fungerar så här långt. Vi kan skriva ut filmer och grejer. Jag såg en detalj som störde mig lite grann. Våra svenska tecken vill ju inte riktigt fungera. Så vi tar och inkluderar även lokal.h. Och någonstans långt upp i main-funktionen så tar vi och säger set lokale. Och det är lc all som vi vill använda oss av. Och det är närmare bestämt Swedish som vi är ute efter. Vi tar och provar programmet igen. Och vi ser nu att vi har fått svenska tecken lägg till filmer med ett konstigt A med två prickar över. Jag har ett år där också med en konstig A med en ring över. Spara till fil till exempel. Har inte implementerats ännu. Okej. Noll för att avsluta. Sådär. Nu har vi då gjort grunden till det hela. Så nu är det dags att börja implementera dessa funktioner här. Vi ser vilka funktioner vi ska göra. Det är de som är tomma än så länge. För tests skull är det alltid intressant att börja med lägga till funktionaliteten. Så vi börjar och skriva på den. Tänker så här att vi skriver ut ange filminfo. Något sånt där. Och det vi ska göra här är att vi ska ange titel, kategori och årtal för varje film. Och för att fixa det här så tar vi och skapar oss en temporär film. Och till den här temporära filmen ska vi sedan ange info. Så vi börjar med att ange titel. Det finns ju flera sätt att mata in det här på. Låt oss säga att vi använder det snabbaste, GetS, för att hämta in titeln. Och sen ska vi mata in kategori. Och då hämtar vi in det till temp.kategori. Och sen ska vi ange årtal för den här filmen. Det tar vi inte och använder GetS till, för årtal var ju en vad heter de? Integer heter de. Så vi matar in en integer till adressen till temp.alder. Så, nu har vi matat in så att temp, den här filmen temp, innehåller all info vi behöver. Nästa steg blir att hitta en plats att stoppa in den här filmen. Filmen här nere, mina filmer, är ju en array av filmer. Jag tänker mig så att vi kan ta och initiera alla filmer och säga att årtalet är noll på allihopa. Vi initierar filmerna för att sen när vi ska stoppa i filmerna i arrayen, så tänker jag mig att jag vill lägga dem i ordning, så ligger det kanske 11 filmer i filmdatabasen, så ska jag lägga nästa på plats nummer 12. Och för att veta att plats nummer 12 är ledig, så kan vi då initiera alla filmer och säga att alla filmer som har årtal 0, de är liksom inte upptagna då. Så vi kan göra en funktion som vi kallar för initfilmer, som indata får mina filmer. Så vi initierar alla filmer först. Vi kan väl ta och göra en liten funktion här uppe som vi kallar för initfilmer, som får som indata mina filmer.
arrayen av mina filmer. Så den får hela arrayen med filmer och ska helt enkelt loopa igenom alla filmer och sätta att ålder eller utgivningsårtalet är noll på de här. Så vi gör en loop som går igenom antal filmer stycken och säger för alla filmer att mina filmer på den vi är på för tillfället punkt årtal är lika med noll, och på det sättet så har vi då satt alla filmers årtal till noll. Då vet vi vilka filmer som är lediga, och när vi börjar och initierar alla filmer så är alla filmplatser lediga. Men nu ska vi lägga till en film. Jag tänker mig så här att vi gör en liten loop, och så fort vi hittar någon plats i arrayen där ålder eller där årtalet på filmen är nolla, då har vi hittat en ledig plats så att säga, och då kan vi då spara undan den här tempfilmen på den platsen. Så vi ska göra oss en liten loop, vilket innebär att vi lär ju behöva någon integer att loopa på. Vi börjar på första platsen i arrayen och söker oss framåt. Och det vi tittar är om mina filmer på platsen vi är på för tillfället punkt årtal är lika med noll. Det vill säga om årtalet på platsen vi är på för tillfället, om den är noll. I sådana fall så har vi då hittat en plats som är ledig. Vi säger då att mina filmer på den här platsen är den temporära filmen som vi just har skapat. Så, vi loopar och kollar årtalet på filmen som vi tittar på för tillfället där i variabeln. Vi börjar med mina filmer 0 och ser om årtalet är satt till en nolla, det vill säga filmen är tillverkad för görlänge sedan. I sådana fall så tar vi våran tempfilm, det vill säga den som vi har matat in info om. Den lägger vi in på den platsen. För att det här ska avsluta, så med det ordet break, då avslutar vi den där. Så, lägg till film. Funktionen får en array av filmer, eller rätt sagt en pekare till arrayen av filmer. Går igenom listorna, eller vi skapar oss en tempfilm. Matar in den här nya infon till den här tempfilmen. Och sen tar vi i en for loop och försöker hitta första lediga platsen att lagra den här filmen på. Skulle det vara så att alla platser är upptagna, ja då skiter sig alltihop. Då kan vi inte lägga in filmen helt enkelt. Så den är inte fullständigt felsäker den här, det är den inte. Så, men troligen så kan vi nu i alla fall mata in en film. En sak som jag tänker på bara när vi ska mata in till exempel titel och såna här grejer. Dags för er att lära er en liten fuling. Det finns en funktion som heter fflush. Fflush-funktionen ser till att rensa eventuella skräptecken som kan ligga kvar i teckenbufferten. För att de här getStream-funktionerna ska fungera optimalt så ska man gärna rensa eventuella skräptecken i teckenbufferten före man använder getDes-funktionerna. Det som kan hända annars är att den hoppar över så att säga titeln. Anledningen är att när vi matar in menyalternativet 1 Enter så kan ettan tas som en menyalternativ och Enter-tecknet kan då ligga kvar i teckenbufferten. Fflush-funktionen tar bort saker som kan ligga kvar i teckenbufferten. Så, nu har vi i alla fall gjort lägg till-funktionen. Vi kan väl ta och göra visa-funktionen också så vi kan se om vi har gjort något som fungerar. Tar och kopierar lite printf-ar och sen tar vi och sätter igång. Alla mina filmer skriver vi ut där. Så, visa filmer ska helt enkelt loopa igenom alla filmer som vi har och skriva ut infon på skärmen.
Eftersom vi ska loopa igenom alla filmer så behöver vi troligen en variabel att loopa på. Och sen så ska vi då loopa igenom alla filmer och skriva ut all info om dem. Det är antal filmer, stycken filmer som vi har. Och för varje film så ska vi då skriva ut info om den. Först ska vi skriva ut titel. Vi gör på det där sättet. Så kan vi kopiera lite grann. Vi skriver ut titel. Och vi skriver ut kategori. Och slutligen skriver vi ut... Där skriver vi ut årtal. Årtal var ju en digit. Och det vi skriver ut här är alltså titel, kategori och årtal. Så den där loopen, den går igenom alla filmer och skriver ut info om alla filmer som vi har. Jag kan ta ett extra radbrytstecken här så vi ser lite tydligare var alla filmer börjar och slutar och sådär. Dags att prova det här. Semikolon som gick och försvann där. Har vi säkert den på fler ställen. För jag har ju kopierat lite grann här. Där har vi en också. Tem.alder heter den inte. Årtal heter den. Sådär. Vi kan nu förhoppningsvis visa alla filmer. Och det finns inget i filmdatabasen än så länge. Men som ni ser på skärmen så skriver den ut vad som råkar ligga i minnet på alla olika platserna nu. Det som är konsekvent ser vi att årtalet är noll för allihopa. Vi initierade ju alla filmer till att ha årtal noll. Så när vi sedan skriver ut alla filmerna, vore det inte smart att inte skriva ut dem där årtalet är noll. Vi gör en liten grej som kollar det där. Om mina filmer... .årtal inte är 0, då skriver vi ut filmen. Däremot om årtalet på filmen är satt till 0, ja, då vet vi att den här filmen inte är riktigt tillverkad nu. Nu kör vi igen. Vi visar alla filmer och som vi ser så är det inga filmer som skrivs ut eftersom alla filmer har årtalet satt till 0. Men låt oss lägga till en film. Vi lägger till filmen Bilar som är en barnfilm från 2001 tror jag. Och så trycker vi på 2 för att visa alla filmer. Och vi ser att vi har en film som heter Bilar som är av kategori barn årtal 2001. Vi lägger till en ny film. Har vi någon rolig film? Vi tar Gud. Fadern till exempel. När är den ifrån? 73 säkert. Oh, kategorin blir 1973. Det var inte fint. Vi säger kategorin är 73 och årtalet är också 73. Och så tittar vi på filmerna nu. Och vi ser att vi har 2 stycken filmer i vår filmdatabas. Det vill säga lägga till filmer funkar fint och det funkar också fint att skriva ut alla filmer på skärmen. Det som återstår ser vi är meny alternativ nummer 3 och 4. Att göra filhanteringen till det här, att kunna läsa in filmerna från en fil och att kunna skriva ut alla filmer till en fil. Vi avslutar. Och så tar vi och sätter igång och implementerar funktionaliteten för att spara filmer till att börja med. Det här är faktiskt inte alls så krångligt som man skulle kunna tänka sig att spara alla filmer till fil. Men vi tar och
sätter igång med spara filmer. Första vi vill ha är våran lilla meny här uppe. Tar och kopierar det där. Skriver sparar filmer till fil. Och för att lyckas med detta, att spara filmer till en fil, så bör vi ju ha en fil att börja med. Vi kan kalla den för filmdatabas. Så nu har vi gjort då en sån här pekare till en fil, och det vi ska göra nu är ju att öppna filen. Vi säger om det inte funkar att köra fopen. Om det inte funkar att köra fopen på filen, vi kan väl kalla den för filmdatabas.bin för binär. Och den, eftersom vi ska skriva, så öppnar vi den i write-läge. Om det inte funkar så använder vi error för utskrifter av fel. Och så avslutar vi helt enkelt programmet. Annars, om det faktiskt fungerar det där, då kommer vi till själva skrivningen. Det finns några sätt att skriva det här till en fil. Det klart lättaste sättet är att använda en binärfil. Och ännu enklare blir om vi använder fwrite-funktionen. Och det vi gör i Henket helt enkelt att vi tar hela arrayen och bara dumpar den till filen. Vi använder ingen smart inläsning post för post eller så. Det gör vi inte. Vi tar hela filmarrayen och bara dumpar den till filen. Och det blir klart smidigast att göra på det sättet. Fwrite vill veta adressen till lite saker. Den vill veta var någonstans finns mina filmer. Den vill veta adressen till mina filmer. Sen vill den veta den vill veta hur stor är en film. Sen vill veta adressen till vad den ska ta, det vill säga arrayen, mina filmer. Hur stor är en film vill den veta. Därefter så vill den veta hur många stycken är det. Det är antal filmer som vi ska skriva. Och slutligen vill den då veta pekaren till filmdatabasen. Så med det där kommandot, fwrite mina filmer, size of en film, hur många stycken och vilken fil. Med det kommandot, eller med den instruktionen, så kan vi då skriva hela arrayen till en fil. Mer än så är det faktiskt inte för att skriva hela arrayen till en fil. Nu har vi skrivit filen, så det vi bör göra nu är att stänga filen. Nu är vi färdiga med filen, så vi stänger våran filmdatabasfil. Värre än så är det faktiskt inte att spara hela filmdatabasen till en fil. Faktum är att om vi har gjort funktionaliteten för att spara en fil, eller spara de här, så är det faktiskt extremt likadant att hämta in filmer från filen. Det är inte någon större skillnad mellan att hämta in filmerna och spara filmerna. När vi hämtar in filmerna så använder vi fortfarande fopen. Filmen heter fortfarande filmdatabas.bin. Det enda som är skillnaden här är att vi öppnar den för read, inte för write. Och sen när vi ska läsa ifrån filen så säger vi som så här att läs och spara i arrayen mina filmer. Och du ska läsa så att en film är size of film stycken bytes stor, där antal filmer stycken instanser, och filen du ska läsa ifrån är filmdatabas.
Det där räcker alldeles lysande. F-read vill veta var ska den spara det den läser. Den ska spara den i array i mina filmer. Hur stor är varje instans av det jag ska läsa? Jo, den är ju size of film stor. Hur många instanser ska jag läsa? Jo, det är ju antal filmer stycken. Och var ska jag läsa ifrån? Jo, från filmdatabasen. Det där borde faktiskt räcka alldeles strålande för att stolt kunna säga att vi har gjort hela filmdatabasen, men det är ju naturligtvis provkörningstime. Vi gick igenom kompilatorn, vi lägger till en film. Vi tar och lägger till filmen Bilar som är en barnfilm från 2001. Kan vi skriva ut det där? Filmen Bilar, barn 2001. Bra. Vi lägger till filmen Hitta Nemo som också är en barnfilm från 2000. Ja, vad kan det vara? Två kanske. Vi lägger till en film som heter Tingeling från 2010. Kategori ska vara barn och årtal är 2010. Vi kan titta på filmerna än så länge. Vi ser att vi har tre filmer: Bilar, Hitta Nemo och Tingeling. Vi kan lägga till en film till. Ska vi ta Star Trek som är en sci-fi-film från 2009 tror jag. Och så tittar vi på filmerna igen. Här har Star Trek-filmen blivit tillagd. Nu ska vi spara det här på filen. Så vi anger menyalternativ 4 och sparar till filen. Avsluta programmet. Förhoppningsvis har vi nu sparat vår filmdatabas på filen, men vi kör det här igen och visar alla filmer. Det finns inga filmer i filmdatabasen. Menyalternativ 3, hämta filmerna från fil. Schmack, nu har vi förmodligen hämtat in alla filmer. Om vi tar menyalternativ 2 så ser vi alla våra filmer som har blivit inlästa igen i filmdatabasen. Känner mig så stolt så jag tar och avslutar detta. Sådär, värre än så är det faktiskt inte att göra en filmdatabas. Det här exemplet innehöll jättemycket saker vi har gått igenom. Det innehöll struktar, det innehåller filhantering och det mesta faktiskt. Jag hoppas att det var lärorikt för